Lady Gaga med applås i morgonpasset i P3. Nu får man vänta om man vill ha mer nyheter ända till klockan 10. Martina, Kodjo och Hanna. Ja, det är ju dancehall morgon här i morgonpasset i P3. Och vi har med hjälp av Imenella Mohammed satt ihop en... inte bara en dans, utan nästa internetfluga. Ah, yep. Tror vi själva. Mm, yeah. Till Don't Drop That Tun. Ja. Som jag tycker vi kan enas om att vi säger. Ja. Vi håller nu på att spela in själva videon. Mm. Vi spelade in övningsvideon, men det räcker ju inte. Nej. Utan det måste vara lite mer avancerat än så. Så att det här arbetet fortgår och kommer snart upp på alla våra sociala medier. Ja, precis. På alla sidor överallt. Ja, och sen så är det ju bara... Och faktum är att det är faktiskt ganska lätta steg. Mm. Det kan vi ju skriva under på, du och jag, Hanna. Verkligen. Mm. Så att alla kan vara med, tänker jag. Ansträngande, men lätta. Ja, efteråt är man ju ganska slut. Ja, det är man. Det kommer vara intensivaste 30 sekunderna i era liv. Ja, men det är också anspänningen att man blir lite så här... Man vill göra bra ifrån sig. Ja. Det, hur tycker du det har gått, Imenella? Jag tycker att ni var jätteduktiga. Du är så himla gullig. Jag tycker ni är jätte... Men du var en himla bra lärare också. Så att om vi låter lite disträ så är det för att vi är just nu i music video mode. Vi är just nu i music video mode. Jag vet inte, det var någonting som var det frågor eller var det något som skulle kollas upp innan nyheterna, kändes det som att vi släppte något. Nu har jag glömt det. Nej, men jag ska se om det finns någonting. Jo, det är mycket möjligt. Men jag kommer inte på det nu. Nej, för det kändes som att du skulle ta fram något och visa. Nej. Jo, men vi skulle kolla på videon där hon var med. Ja, just det. Och det har vi gjort, det var fantastisk. Imenella var med i Robins video. Ja. Konnichiwa, bitches. Hon var en sol, hon var en geisha. Ja. Very good stuff. Ja, men det var cool. Och det var en ganska rolig upplevelse väl? Ja, att få vara med. Jättekul. Du fick vara lite stjärna. Ja, för jag fick vara stjärna en hel helg. Ja. Men jag vill att du ska vara med i fler videos. Det är bara min personliga önskan. Sen får ju du göra vad du vill med det. Okej, jag ska tänka på det. Ja, okej, vi ska spela in mer så vi sätter på en låt. För det är det vi håller på med här. Lycka till. Miss Li med Spaceship i morgonpasset i P3, där vi har jobbat väldigt, väldigt hårt nu för att få ihop denna Don't Drop That Tun-tun-tun-dans. Imenella har jobbat hårdare än någonsin med detta gäng som blir svettiga bara av tanken på att kliva upp från stolen. Men vi lyckades spela in en video här nu. Mm. Så att alldeles strax kommer den att komma ut, och då vill vi påminna om ansvaret alla har. Mm. Att spela in en egen, det kan man ju göra med sin mobil. Ja, visst. Det är ju inte, om man inte har en sån mobil som min mamma har, men det antar jag att ni inte har. Nej, det har man ju inte. Det är ju ingen som har det förutom Lisbeth. Ska man förklara kriterierna kanske så att det blir entydigt, eller kan man fatta när man ser? Jag tycker ju att, alltså, jag hoppas att man fattar när man ser det. Lite som Harlem Shake-ish. Ja, precis. Vi har inte själva sett den än. Nej. Så vi måste se själva. Lev, men vi den tror. Men man går i alla fall, uppe? Man gör steg efter. Tanken är att det ska vara en person, två person, sen många personer som tantantannar. Vi måste ha en hashtag. Dathan. Åh, jag älskar den här sägen. Ja. THETHUN. THETHUN. Dathan. Ja, bra, bra. Ja, hashtag Dathan, hashtag morgonpasset. Ja. Och så är det en här Christian som har påmint oss också om att en gång i tiden så tyckte man att lambada var en förbjuden dans. Just det. Ja, just det. Dansade lamb. Det här är nästa. Mm. Okej. Okay. Mm. Videon finns att beskådas på Instagram, så att nu är det bara att liksom gå in, retweeta, reposta, gör era egna tolkningar på era kontor, på era dagis, på era skolor. Dagis? Ja. Ja, det här är inte daggering. Nej, det är inte daggering, det är stunning. Det är barnvänligt. Och jag tittar på videon just nu. Det är en ny klassiker. Det är en ny eller klassiker. Är den bra eller? Ja, det är det. Jag måste kolla. Gud, den är ju grym. Åh,
kriminella. Jag gillar den låten också. Den måste läggas in med i våran... Ja. Gud vad roligt det här var. Nu måste vi alla titta på det här och kramas och high-fiva. Tack snälla Imenella för att du tack kom hit och själva hjälpte oss med detta. Det var skitkul. Cool. Det var jätteroligt. Arctic Monkeys med Why do you only call when you're high? En adekvat fråga naturligtvis. Men vi är mest fokuserade på vårt nya internetfenomen som nu har lanserats på alla våra plattformar. Som man bäddar får man ligga, Arctic Monkeys. Ja. Nu är det ju oerhört viktigt att alla som anser sig vara morning bitches, som anser sig vara lojala till det här programmet, inte bara tittar på videon utan också härmar den, spelar in sig själva och lägger upp på era sociala medier. Tagga då med, vad fasiken sa vi? The Sun. The Sun. Så att vi kan se detta växa. Är det DA då eller är det THE? THE. Skulle vara tuffare. Kan vi ändra oss? Kristoffer. Har vi redan bestämt en hashtag? Ja, The Sun. Ja, med THE. Ja, vuxet. För alla som tänker, som är lite skeptiska, men hur erotisk är det? The Sun. Erotisk! The Sun. Väldigt häftig och rolig. Den är faktiskt... Vi är ju oerhört nöjda, får man säga. Visst, Hanna? Ja, och jag gillar den där låten. Men jag tänkte att vi kanske kan spela den sen då. Kan vi göra det? Innan programmet tar slut. Jag måste fråga mig. Ja. Liksom jag måste bara hitta hela versionen. Men det kommer jag ju att göra strax. Okej, hashtag The Fun. Kom igen nu för fan. No pressure. Först hörde vi Jonossi med What's the Point och sen Marlene med Bon Voyage i morgonpasset i P3. Nu har vi kommit fram till önskelåten här redan, och då är det Otilia från Stockholm som är med. Hej Otilia. Hej! Hej! Gud, vilket vackert namn. Ja, skithäftigt. Otilia, det hör man inte så ofta. Nej, det är ganska ovanligt tror jag. Hur tänkte dina föräldrar? Min gammal mormor heter Otilia. Och min mormor också. Fast de hatade namnet, så min mormor kallade mig för Magdalena ganska länge. Men älskar du ditt namn då? Ja, inte när man går ut i krogen, för då måste man säga om det typ 100 gånger. I feel you, sister. Ja, jag förstår. Jag fattar problemet. Namnet. Annars, Otilia, det är väldigt fint. Och lite bortglömt. Det låter som lite Shakespeare. Ja, jag tänker på Ophelia. Är det från, vad heter det? Othello? Nej. Hamlet. Hamlet, ja. I alla fall. Hörru du, i alla fall. Och du låter pigg och glad och stark och är vaken och har ätit ordentligt och är påklädd. Jag med bästa kompis har dansat den här tunlåten här några gånger nu. Redan. Känns det, tycker du, som att det kommer att bli nästa stora grej på internet? Ja, men det tror jag. Det här kommer bli ett löp genom YouTube. Ja. Helt klart. Kul! Ja, men den är ju så pass enkel så att alla kan vara med. Ja, och precis. Och medryckande. Och, jag ser framför mig att alla kommer att spela in sån här. Dattan. Hör du, Otilia, du har skrivit om att du har serverat jättemycket öl till Hanna på en restaurang. Vem har inte det? Räck upp en hand. Vad minns du från det här tillfället? Jag minns att jag stod på avstånd och betraktade och serverade massa öl, och dagens som jag fick lära mig vad det var då också. Dagens. Eller jag menar, dagens. På Birgiasgatan? Vi får inte säga ställen. Hon var inte ensam. Nej, hon var med Nor också. Jaha. Och en massa... glada människor. Jag vet precis. Massa glada människor. Kommer du ihåg? Jag vet precis nu vart vi var. Vi var precis vid Stureplan. Säg inte exakt var ni var. Ja. Känns lite högre. Ja. Men har du spottat någon mer? Spottat sett kanske? Ja, jag såg ju Martina också förrgår. I Liljeholmska, i en galleria här i Stockholm. Du är så himla gullig! Ingen kommer lista ut vilken galleri det var. Safe! Och jag var så jäkla svettig, för jag hade precis tränat. Jag skulle liksom springa in och köpa ett mellis. Och så stod jag i en kö till kassorna. Och så såg jag Martina lite ringsamt och tänkte, där är hon som jag lyssnar på varenda år, känns det som, varje morgon. Och så ville jag liksom kasta mig fram och säga, jag älskar dig. Men jag skulle nog se ut som väldigt psykiskt störd. Men liksom trängt mig förbi alla och liksom sprungit. För Martina lyssnade på musik också. Ja, jag hade nog liksom också sett psykiskt störd ut om du hoppade fram. Alltså Otilia, snälla. Ja, väldigt rädd. För jag stod liksom och bara såhär Svensson och, gud, jag tänker bara, för så säger ingenting. Och så tänkte jag, nej, jag måste ringa in och berätta. Gud vad du är gullig.
gullig. Ja. Det tycker jag faktiskt är, det här tycker jag är bättre. Bra tänkt alltså. Ja, man kan det. Stå och tänka det och sen säga, ja, men jag tar det sen, jag ringer in och säger det istället. Ja. För att, ja. Då är man mer beredd alltså. Ja, när man står i kön på affären. Du såg lite oberedd ut. Ja. Jag vill liksom inte hoppa fram där då. Nej. Jag röstar för att du gör det nästa gång. Ja. Ja, okay. Fast det är jag. Ja, det är du ja. Mm. Ja. Ja, men vad roligt att vi är så närvarande. Om du ser Kodjo behöver du inte tveka. Nej, det är bara hoppa fram och skrika och ropa. Ja, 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 visst. Då kan du hoppa upp på hans rygg bakifrån. Han tycker sånt är kul. Det är fint. Men bra, jag ska vara konstant rädd. Han brukar säga att han är en people person. Ah, okej. Okay. Fast med mindre dryghet i rösten. Det är en people person. Åh, han är så dryg. Ja, men han är snäll också, men han är dryg också. Jag får leta. Ja, men det är bara skutta på alltså. Otilia, nu ska du få önska vilken låt som helst i hela världen. Ja, men eftersom jag kände mig så tragisk när jag stod där helt svettig och typ kändis starstruck, så vill jag önska Dancing on my own med Robin. Åh, gulligt. Gulligt. Ja, jättefin. Ring igen, det var kul att prata med dig. Ja, vad bra. Och nu känner vi varandra, så nästa gång kan du bara vinka lite. Ja, men nu känner jag sig närmare varandra. Ja, absolut. Ha en fin dag, Otilia. Ja, men detsamma. Ha det bra. Hej då. Hej då, gumman.